Hej hej allihopa och välkommen till Mustastic spelar Pokémon Sun. Ja. Det är jag som är Danne. Och det är jag som är Pattan. Och gud vad jag är taggad. Ja, men det här ska bli riktigt, riktigt roligt. Man är så van att säga Sun and Moon. Ja. Gentemot de eller på grund av de andra Sun and Moon-videosna vi har på kanalen. Ja, men det här är ju faktiskt bara Sun-spelet. Ja, men precis. Det blir kul att se liksom vad ni tycker om det här spelet. Och jag är väldigt taggad för att jag har bara spelat en bit på min egen kanal. Och jag kommer inte alls ihåg så mycket för storyn. Så vi måste komma in i det här lite grann. Och Pattan, du har inte spelat mycket Pokémon-spel förut, va? Nej, faktiskt inte. Det är egentligen lite kortöppningar som har varit på kanalen. Det är väl egentligen det är väl där jag har varit involverad mest i Pokémon. Ja, just det. Nej, men det här spelet går ut på att det som är häftigt med det här är lite fan-made gjort, kan man säga det. För det de har gjort är att de har tagit massa original-Pokémon och sen har de placerat dem på en ö där de har sett att de har fått utvecklas på sitt eget sätt. Liksom, så de är gentemot resten av världen. Ja, men precis. Så de ser annorlunda ut än vad de gör de gamla spelen. Ja, Alola Island. Alola Island, precis. Och det som vi spelar helt enkelt är en tränare som flyttar dit. Och där är min favorit-Pokémon för övrigt. Som alla vet om att det är en Ruckruff. Ruckruff! Det är min absoluta favorit-Pokémon. Hundar for the win. Han är det professorn, det är som professor Oak i de här gamla spelarna, så han välkomnar alla nya ungdomar till stället. Och just nu så är det bara lite snabb intro så här, hur ser du ut, vem är du och bla bla. Och så ska vi säga. Och vi tänkte att vi skulle spela som Pokémon-mästaren Magnus. Ja, men givetvis. Han är ju våran Pokémon-general egentligen. Ja, det skulle jag kunna se det som. Så vi sitter på honom till Mange här, då blir han glad också. Ja, men herregud. Men du, bara för att jag skriver, kan du berätta vad vi tänkte göra med namnen på Pokémon i spelet? Ja, vi hade faktiskt tänkt att vi ska gå ifrån och inte kalla våra Pokémons för deras rätta namn, utan vi ska döpa om dem helt och hållet. Och vi döper om dem till våra tittares namn. Oh. Så vi plockar namnen från kommentarsfältena. Jajamän, så när vi ser dem, när vi fångar de första Pokémon, då kommer vi gå in i kommentarerna live här då. Live är det inte inspelat, men vi går in och kollar vilka var senaste kommentarer. Precis. Och så ser vi vem det är. Och så om vi inte har döpt någon redan efter det, så kör vi på det som är senaste kommentaren. Det blir roligt. Så det blir lite kul. Kommentera mera. Precis, så vill ni bli döpt till en Pokémon, så glöm för guds skull inte att kommentera. Se. För vem vill inte bli döpt till en Pokémon? Eller hur? Jag älskar Pokémon. Visst ser du att jag döper mig, att jag skriver en kommentar nu? Ja, ja. Men jag vill vara en Pokémon! Men Patrik! Jag vill. Det är ju för våra tittare skull. Ja, det är det jag vill. Jag tittar också. Ja, det är bra, det är bra. Jag tittar alltid bara, jag tror hälften av våra tittningar är jag. Titta på mig sådär. Ja, det är bra. Jag är taggad. Det är väldigt mysigt Pokémon-spel. De har ju valt att göra det ganska öppet. Men de har ju många andra spel. Man måste ju alltid hålla på och varva igenom all den här Pokémon och levela upp en efter en efter en. Och det är ett oändligt jobb med det där. Men i det här så de har valt att ganska tidigt ge en XP share som gör så att alla får lika mycket XP. Så de behöver inte ha lika mycket sånt där... Ja, grindande som heter. Nej, men precis. Men det så har det alltid varit om man tänker tillbaka på många Pokémon-spel. Att du har ju... Efter en stund i spelet så det är många nya Pokémon som du inte ens väljer att använda. För att det är, eller utveckla bara för att ta sån jäkla tid. Ja, men precis. Och det är ju också det som har varit så irriterande. Men jag tror att de insåg det, att det är många äldre som spelar det här. Som kanske inte vill sitta i 10 timmar för att ladda upp sin andra. Nej, men det har man inte tid med. Nej, precis. Men alla är inte som oss. Ja, precis. Nej, men det här är också ganska intressant. Man har valt att göra en introfilm där man får följa en tjej som då har stulit någonting från några som man kan anta är ganska onda. Ja. Och... Men är inte hon lite ond om hon själv? Ja, eller hur, det kan vara hon. Man får inte stjäla, hörni. Men spel bygger ju upp att hon kanske inte är en onda. Men du ser den här videon så ser man ju direkt liksom. Pokémon Sun! Game Freak! Pokémon Sun! Ja, det här blir minus kul. Moon. Minus Moon! Ja, men det är inte Moon. Nej, det är rätt. Det är rätt. 3 månader senare. Mm. Och det kommer vara lite intro här i första videon. Innan man kommer in alla Pokémon Battles. Men vi får tålmodiga. För jag tror att det kommer bygga upp sig. Och sen är det ju otroligt. Det är bara hela tiden liksom nytt, nytt, nytt. Ja, men precis. Vi måste komma ihåg att det var någon stund i det här spelet som jag tappade bort mig helt och hållet. Så man måste vara försiktig och försöka hänga med lite grann i vad tusan ska vi göra. Åtminstone se de här... När de har typ röda texter, gå dit. Ja, alltså, men det... precis. Ja, men nu är vi 2 stycken. Det här ska vi väl kunna hålla reda på. Tror jag åtminstone. Jag kan ju hoppas. Ja, men jag känner mig hoppfull i alla fall. Det här blir bra. Ja, det är bra. Det är härligt. Jag skulle säga, yay!
Åh, vad trevligt. Vilken trevlig ö. Ja, men det är... Ja, men... Kan du bara känna den där värmen? Det är stränder och, och varmt i vattnet och soligt och trevligt. Ja, men det är väl lite grann som jag förstått det skulle vara lite Hawaii. Ja, men de är på Hawaii i princip. Pokémon Hawaii. Ja, det är Alolan Island. Det är som så det är Aloha. Aloha, ja precis. Det är väldigt, och det är de säger. Aloha. Bara, Aloha. Men det är coolt. Yeah. Ja, det här blir bra. Mm. Nej, men som sagt, jag har ju spelat igenom faktiskt de flesta Pokémon-spel under min uppväxt. Även de här första Pokémon Red Blue som jag brorsan spelade när jag var typ 10 eller yngre kanske till och med. Och så man, det är kul att följa vad det generation. Och jag ser alltid det att de här spelen de ser så bra ut jämfört med de där gamla där man var som en pixel nästan. Ja, men det är, ja, men precis. Men det är ändå lite kult att spela, alltså gå tillbaka och spela de här gamla, alltså första alltså Game Boy. Mm. Där har du Pokémon, var det blå och röd? Ja, precis, precis. Fruktansvärt var det. Yay! Där var det verkligen hård grinding som gällde. Hej, men jag ser det bra. Jo, men det var ju coolt. Då fick man, först när man kom in i Mount Moon och såna grejer, det var ju coolt. Nu ska vi se, standard i det här spelet. Nej, vi måste först gå ut, tror jag, och prata med honom. Jag tror han sa en grej, kommer inte riktigt ihåg. Vi måste vara schysst mot morsan lite grann. Ja, men precis. Vi har ju ingenting. Vi har inte ens en Pokémon. Mm. Vi har ju noll. Jag känner mig naken. Det här går inte. Alltså, du håller dig borta från solen. Ja, jo. Det... Ja, Mange, är du taggad nu att träffa lite Alolan-Pokémon? Ja, men vem är inte det? Ja. Jo, jag är taggad. Självklart. Gud, vad jag är taggad. Självklart. Taggad till tänderna. Spring nu och möta dig igen. Nu springer ut i vackert väder och alla är så trevliga här. Nej, men... Vem är det som ringer på dörren? Det är säkert professor Kukui. Kukui. Kan du gå och hämta honom? Ja, det kan jag. Yeah. Ja. Han går in själv. Ja, men han är en liten... Stalker. Ja, men man kan inte bara stavla in till folk. Hur nej, helst. Man märker väl att han gör det som han vill. Helst inte om man går utan tröja. Hej, det är jag som är Kukui. Tjena dig, kusin. Är det bra? Kusin, det är sånt här talesätt som att bara tjaka kassin eller jobba, fly, men jag tror att jag förstår det, alltså, huva. Ja, det är egentligen bara snabb introduktion, för han är bara artig och snäll. Han välkomnar oss till Alolan Island. Jajamän. Åh, jag kommer ihåg när du var på gymmet. Jaså, jag ser det. Tränar varje dag. Ja visst, jag står vid fönstret oftast. Nu är du, Mange. Nu ska vi gå till nästa stad, tror jag. Du kan träffa The Island Kahuna. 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 Kahuna and the Kakuna. Kahuna? Ja visst. Det är Kahuna, så de som är starkast på ön. De är jättestarka. De kommer också ge dig en Pokémon, så du kan få bli minst lika stark. Ja, men det är, vi vill ju bli en stark Pokémon. Jag vill bli en starkast av dem alla. Jag ska fånga allihop och ta vi därifrån. Jajamän. Ja, det här kommer att bli riktigt, riktigt bra. Ja, just det. Vi ska börja med att vi måste ta våra äventyrskläder, tror jag, så vi får se lite. Just det, är också en grej som de har ju så här, det är en grej som man hoppas inte bryr sig jättemycket om, för det spelar ingen roll egentligen. Men man blir inte fast i det, för man kan ju ändra hur sin karaktär ser ut senare. Köpa nya kläder och såna grejer, och det uppmuntrar dem mycket i spelet. Det måste se bra ut också. Ja, men... Vissa områden kommer inte in i om du ser ut på visst sätt. Så men det är ju skittaskigt. Det är jättetaskigt. Vilken mobbing, va? Ja, du får inte ha på dig, typ, om du inte har på dig kostym så får du inte komma in till kostymklubben. Så. Ja, men herregud, det är ju, det är ju rent det är elakt. Det, på riktigt, det är det. Precis som i riktiga livet. Ja, det... Ja, jag spelar inte spel för att det ska kännas som på riktigt. Hörru du, här kommer du inte in om du har på dig mjukisbrallor inte. Det står på klubben, alltså. Jag får flashbacks. herregud. Ja. Åh, Meowth. Just för det är lite coolt, för jag inte, det är som så häftigt, för att man har spelat de här gamla spelen, så man ser det här spelet, så är det ju väldigt många gamla Pokémon med, och som sagt, hur de ser utvecklas på ett annat sätt, det är jättekul att se. Ja, men det har ju blivit ganska många som har, det märkte jag ju framförallt när vi körde Sun and Moon-kortöppningarna. Ja. Det är många som har blivit, de har varit ett element tidigare, och blivit ett helt nytt element. Ja, just det. Det blir jätteförvirrande, kan jag säga. Ja, för jag har inte passat på att lära mig någonting, kan jag säga. Jag har inte något nytt. Jag bara, den här är väl en eld-Pokémon? Den här är en is. Ja. För mig var det ett lite stort steg, men... Ja, men absolut.
Vi måste gå till Kahunan så du får en Pokémon. Nu går vi till Ika Town. Och det är sådana nyckelord som jag egentligen måste ha reda på. Jag vet inte hur mycket vi kommer försöka hålla med i storyn på så sätt. Men just det här med att se vart tusan ska vi. Ja, men det känns ju ganska viktigt. Vi kan inte bara ränna runt och inte veta vart vi ska ta vägen. Nej, men precis. Och det är det som är lite farligt. Så jag måste nog hålla ett öga på det hela tiden. Så. Ja, men det kommer vi göra. Åh, Mange, du älskar det stället, eller hur? Ja, visst. Jag älskar det. Jättekul. Ge mig min Pokémon. Ja. Sluta pladdra, farbror. Ge mig min Pokémon. Ja. Åh, just det. Någon annan som är taggad tränare som kom till att träffa oss. Åh. Kan du visa för mig vad slåss? Ja, med nävarna. Ja, helst inte. Hello. Det är så här, One Punch Man. Åh, One Punch Man. Ah, underbar anime. Ja, den är helt magisk. För de som inte har sett, de som inte har insatt i anime, det är en av de första jag ska rekommendera starkt att se då. Jag skrattar som man gråter. Den är lite blodig, men man skrattar som man gråter. Ja, den är otroligt underhållande. Mm. Alltså, jag tycker den är väldigt välgjord. Den är jättevälgjord. Den är riktigt, riktigt välgjord. Men den är ju gjord för att det är en parodi. I och med att alla animer så är striden alltid så oändligt långa. Ja, men precis. Så valde de ju en anime där en kille vinner ett slag varenda gång. Ja. Och han är deprimerad över det. Och det är fruktansvärt underhållande. Ja. Ja, men det är kul. Och gud, jag kan prata med en evighet. Jag ska säga, åh, den nya killen som kom hit. Vi måste slåss någon gång med våra Pokémons. Ja, visst. Man kan kommunicera med främlingar med Pokémon. Det är bra. Pokémon Go. Ja. Det är som Pokémon Go i spelet. Ja, visst. Nästan som att man tror att de har någonting. Ike Town. Där är vi nu. Åh, äntligen framme Ike Town. Ja, det hit alla kommer för att visa heder och tro på de här stora gudar Pokémon som finns på öarna. Meleme Island. Så många svåra namn. Men vad är det som händer här? Det var ju meningen att träffa en massa folk här, men det är ingen här. Kanske alla tar sig tillbaka till Maholi Trail. Kanske dit man går, och det är där våran gud någonting är där. Mange, spring dit bort. Han är säkert där, ni missar inte. Han är en stor kille. Du kommer känna igen han. Bra beskrivning. Ja, precis. Han är stor. Det var för övrigt ganska mycket det de sa för övrigt. Det var inte som att jag hittade på någonting. Han säger, du känner igen honom när du ser honom. Ja. Där är han ju. Ja, tjuven. Vår lilla tjuv. Ska vi dit upp till ruinerna? Vad finns det där? Ja, spännande. Ska vi se. Vi springer uppåt. Ska vi följa efter den? Ja. Ska vi ta hennes väska? Ja, vi ska städa den. Men man måste ha väldigt speciellt utseende. Om någon kan säga att du kommer att känna igen den när du ser den. Liksom ja. Så här. Det går inte att missa. Man bara, wow. Är det ett bra sätt eller är det ett dåligt sätt? Jag tänker mig att det är lite annan än båda. Oj, vad händer nu? Det blir spännande. Vi ser henne fortfarande. Ja. Hennes väska, det är någonting som rör sig där inne. Mm. Som gärna vill ta sig utåt. Ja, och inga spoilers än. Jag vet vad som är där i. Vet du? Det är världens bästa sak. En mustasch. Ja. En mustaschig mustasch. Det skulle kunna vara mustaschisk mustasch. En väldigt majestätisk mustasch skulle kunna vara. Ja. Oj. Det skulle kunna vara mustasch. man skulle kunna sätta den under näsan. Ja, säkert. Lite pampig mustasch, men. Åh nej! Nu kommer det fåglar! Inte sparrows, tror jag de heter, va? Sparrow, yes. Sparrows! De tyckte jag var lite coola när jag... Det var den här första man såg när man såg på animen som liten. Attackerar ju Ash och Pikachu i första avsnittet. Ja. Fruktansvärda fåglar. Ja, men de är hemska. Mm. Men de är ganska taskiga, tycker jag. Ja, det är de. Jag... Nu ska jag inte ha någonting emot sparrows, men... Skitstävlar. Åh, nej! Vad är det som är fel? Åh, hjälp! Rädda Nebby! Nebby? Varför döpte du inte Nebby? Den har ingen Nebb. All right, vi måste rädda den. Jag tror på Mange. Mange, Pokémon-mästaren Mange. Ja! Världens kanske bästa Pokémon-mästare. Hashtag tro på Mange. Åh! Men du, den här bron, den var ganska det scary. Det kan vara dags att uppdatera den nu, hörni. Okej. Dags för vår första rädda Pokémon. Ja. Vi har inte ens någon Pokémon att slåss med. Hur ska det här gå? Åh, snäll. Vi är ju en hjälte. Ja, men då så fortsätter den där med sina vassa klor. Wow, det händer saker. Oj, nu får vi attacken på oss i och för sig. Oh, shit. Nu måste de ju laga bron. Ja. Tänk om folk är fast där nu. Jajamän, det kommer någonting coolt. What? Ja. Kan vi ta han?
Nej, inte än tror jag. Släng en boll på han. Jag slänger en boll på honom. Men, har ni öppnat någon Pokémon-pack med den när ni har fått den där då? Nej, faktiskt inte. Det där är ju en legendarisk Alolan Pokémon. Ja, den har vi, nej, den har vi inte fått. Jag vet inte vad den heter. Nej, jag kommer inte upp på vad den heter heller faktiskt. Jag tror de kommer att prata om den. Jag tror det är liksom en grej. Att vi blir räddade av just den. Åh, tack gode gud. Varför använder du din kraft, Nebby? Åh, det är inget bra. Lägg av med det där. Gå inte ut på broar heller för den delen. Det är inget bra. Nej, precis. Inte trasa broar. Det är jävligt. Och broar med vildsinta sparrows på det. Det vill ingen ha. All right. Nu ska vi se. Han tappar någonting. The Sparkling Stone. Det känns nästan varm på något sätt. Åh, förlåt mig. Jag är så tacksam att du hjälpte mig. Ja, men, är det du som är kahunan kanske? Nej. Den här stenen är nog din. Varför sa hon bara... Jag är inte kajuna. Nej. All right. Vi fick en Sparkling Stone. Det är så här, vi kommer ju få massa såna här det är många såna här legendariska saker i det här spelet. Hela Pokémon baseras ju bara på att det ska vara den här är legendarisk. Ja. Det här har ingen sett förut. Så bara, jag hittade det på 5 sekunder. Ja. Det är så sjukt mycket grejer hela tiden. Och det är ganska kul faktiskt. Det bygger upp på man ska bli såhär, jag är speciell. Men... Det byggs upp för att man ska känna sig att man är väldigt speciell. Mm. Men du kommer fortfarande inte in överallt i dina vanliga kläder. Ja. Nej. Det är ju dumt. Nej, men det får inte det. Du måste ha... Du är ju ganska speciell, men du har fel kläder. Men gud, ja. Du kan inte se ut sådär. Nu känner jag att nu är det dags för oss att hitta en Pokémon. Ja, men vi ska gå tillbaka till Kahuna nu, tror jag. Det var det han pratade om. Vi trodde att det var hon, men det var det inte. För den här Kukui... Han bad sig, professorn bad sig gå och hämta honom. Ja, men precis. Eller henne. Då vet jag. Spoilers. jag kommer på faktiskt vad den här Nebby. Ja. Det är ju Cosmog. Ja, det var ett passande namn. Åh, du hittade min assistent. Ja, oh yeah. Absolut. Cosmog. Ja. Vilket fyndigt namn. Det är kosmos och en smog. Ja. Kosmos-smogen. Jag bröt just ihop namnet. Kosmogen. Intelligent kille här borta. Wow. Lily heter hon. Just det. Ta hand om honom nu, Lily. Jasså, du är kompis till professor. Kul att träffas. Ja, jag räddade just ditt liv, så vi ska vara väldigt kul att träffas. Kahuna är tillbaka. Åh, äntligen. Vart har vi han? Där. Det här är en mäktig kar. Han är bäst på ön, tydligen. Mm, det är han. Det här vi ska smiska sen. Jajamän, vi behöver bara träna lite grann först. Har jag missat någonting? Nej. Ingenting. Ja. Ska det något problem så kan jag fixa. Lilly, vad sa du? Så jag såg Tapu Koko flyga. Ja, Tapu Koko. Så då så heter det. Du känner igen namnet alltså. Ja, nej, jag vet att många pratar om den. Ah, okej. Okay. För det är den legendariska på den här ön i alla fall. Jag tror det är 4 öar. Jag antar att vi ska ha möjlighet att fånga åtminstone en av dem late game liksom. Men jag vet inte, så att jag har inte spelat det här late games, jag har ingen aning. Vi ska alla. Jag bestämmer det. Vi ska fånga allihop, annars får det vara. Det här blir 563 avsnitt. Vi ska allihopa. Alltså på riktigt ska vi fånga allihop och sen så fångar vi alla som shiny också. Det går också att göra. Då kommer det bli typ 5000 avsnitt. Ja, men häng kvar på mustasch. Ja, men vi kan ju välja en Pokémon här också innan vi avslutar episoden. Ja. Och vi har bestämt oss för Litten, va? Ja, alltså det är ju, alltså... Även om jag tycker att Decidueye som den här ugglan utvecklas till i slutet är jäkligt cool, så Incineroar som kommer från, eller som börjar med Litten är ju... Alltså den är cool. Den är riktigt, riktigt cool. Och sen eldpokémons, de är ju mer kraftiga. Jo, men det brukar vara så. För en rädd sätt när man börjar Pokémon-spel så brukar det vara lättast om man börjar med den som är eld. Och det blir svårast om man börjar med den som är... Gräs, va? Eller? Är det vatten? Ja, gräs är det. För vatten får det ganska ovanligt i de flesta spelen. Inte det här, tror jag. Men så. Men jag tror vi väljer liten. För den har lite mustasch. Den har ju som... vad heter det? Mustaschmorhår. Ja, precis. Det blir viktigt, tror jag. Morrhårsmustasch. Ja. Och den här är den första. Och den som kommer vara med hela resten av våra resa. Så vi ska döpa den till någonting som... Vi ska döpa den efter våra tittare. Alla som vi fångar efter den här. För den här vi ska döpa till... Vad sa vi? Muskatten. Muskatten.
Eller muskatten. Muskat. Muskat, det känns tryggt. Muskat, för din katt förtjänar det. Muschis. Muschen. Ja, muschen. Han får heta muschen. Kom igen, muschen! Jag väljer muschen. Dig! Jag väljer dig! Muschen, slimmade. Ja, nej men, men muschen. Mm. Det känns ju, alltså just nu när han är så liten, då funkar muschen. Mm. Men när han blir större. Muschen blir inte lika bra. Då kanske vi får utveckla hans namn. Ja, det eller så man heter muschen genom han får heta muschen. Det är bra. Yay! Ja, du lyfte upp lite så. Nej, muschen. Ja, muschen. Men bra, då gör vi så. Vi har den här första episoden här. Och ja. Nästa episod så fortsätter ju äventyret på Alolan Island. Ja. Och vi kommer fånga allihop. Ja, vi bara fortsätter mata. Ja. Men kära tittare, glöm nu inte att skriv gärna en kommentar. Och framförallt, en jätteviktig sak att just kommentera, det är ju för att de som kommenterar, de kommer ju få en Pokémon döpt efter sig. Ja, ja. Så att missa inte det. Det är jätteviktigt. Jajamän, det blir jättespännande och det blir väldigt kul också att få lite mer. Vi ser många som är taggade på det här och jag hoppas att det kan bli roligt, för då kan vi köra ännu mer, lägga ner mer energi på att spela in och så. Vi kommer också göra så att nu, vi kommer förstås fokusera på de kommentarer vi får på Pokémon-avsnittet, men just nu så har vi ju inga. Så vi kommer spela in några avsnitt och vi tar bara de kommentarer som har varit på kanalen i allmän. Precis. Men generellt sett sen så kommer vi spela in och då är det era namn som gäller. Ja, så kommentera och bara tusan. Som tusan! Och sen glöm inte att ge en gigantisk like. En stor. Och om ni inte redan gör det så lägg en prenumeration. Jo, för det kommer mera om ni vill ju se mera. Absolut. Lättast att se alla våra episoder, för vi lägger upp två per dag i alla fall. Jag trycker på den lilla bjällran som är där vi har vårt namn också. Ja, då får man en liten notis direkt det kommer ett. Det är bra tips för oss, de som är mest taggade. Och de som är mest taggade, de tycker vi om mest. Så ja, bara. Mustache. Tills nästa gång, det är jag som är Danne. Det är jag som är Pattan. Hejdå!